Ja, nu är vi igång igen, en ny vecka. Och det vart ju rätt händelserikt i helgen igen alltså. Återkommande på något vis. Ja, det var länge sedan helgerna var lugnade. Ja, faktiskt. Faktiskt. Och svenska medier gör vad de ska. Och det är inte precis så det känns så att de har så här skitmycket att välja på. Men en sak som har slagit mig, det är att det hela tiden framstår som att den här planeringen är jätte långt bak i tiden alltså. Faktiskt. Ju mer tiden går desto mer ser man. Det är lätt att få intryck att det sträcker sig längre bakåt om man trodde från början. Ja, faktiskt. Det här motverkningen. Ja, jag måste säga att svenska medier kom att spela en något annorlunda roll än vad jag hade förväntat mig. Faktiskt. Samma är det. Alltså hela utvecklingen är helt annorlunda än vad jag trodde för 10 år sedan. Jag trodde på mer kaos och elände. Ja. Men som sagt, det verkar vara välplanerat motverkan. Faktiskt. Kraftigt. Ja. Man kan säga, om det inte är det, ja, men då är vi rökta. Då är vi rökta, ja. Då har vi inte så mycket att hoppas på, nej. Nej. Men det kan man å andra sidan idag säga är rätt givet att så är inte fallet alltså. Nej, det här med Star Spangled Banner, uppkomsten av den, de här fångarna och så vidare. Donald Trumps honör där i Texas var det va? Ja, det ska jag inte svära på. Spelar roll i USA i alla fall. Och han gjorde honör under hela där också. Ja, vi kommer tillbaka till det, hur som helst. Ja, min gamle vän. Det är den, snart syns ju vi, det tycker jag är roligt. Det ger mig lite glädje och energi. Så här. Den 6 idag då. November 2023, det är en ny vecka. Och det är dags för ett måndagsmys igen. Ja. Men du, vet du vad? Det är inte vilken vanlig vecka som helst. Vet du vad det är för dag idag? Ja. Det är Gustav Adolfs dag. Just det, ja. Just det, ja. Den andra Adolfs dag. Lejonet från Norden, ja. Du får käka en bakelse. Ja, du förstår liksom. Att de inte åt... Var det inte Marie Antoinette som sa någonting om det där, va? Jo, det var det. Fanns det inget brus, fick de väl käka en bakelse, ja. Ja, nej men vi börjar väl beta av lite. Vi gör inte det än, men vi ska ju tacka först som vanligt. Men, vi tackar först. Det gör vi alltid. Kära tittare. Ni ska ha det största av tack, och ni märker ju själva var ni hamnar någonstans och hur saker och ting konvergerar ihop helt enkelt. Det är ju det. Det är ju det, utgör den förändring vi vill se i vår omvärld, det gör ni. Och det är det som gör hela skillnaden numera. Så det allra största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och som vanligt för att ni hakar på telegramtjänsten. Det här tror jag blir en riktigt speciell månad. November. Ja då. Det skulle den kunna bli. Ja. Det är ju en riktig katastrof alltså. Men du, fan på tal om, jag vill ta en liten snabb här. Jag fick ju PM här i helgen från någon som nog har tagit en grogg på mycket. Det var första PM jag fick. Jag har inte fått något svår.
Han skrev så här bland annat. Blablabla. Fattar allt vad du och Carl säger, men veckorna går. Uppvuxen som Jehova så vet vad det innebär med frivilliga bidrag. Guldgruva, säger han. Jag kan säga en enda jävla sak. Hade jag velat ha pengar så hade jag ägnat min tid att tatuera. Inte prata om det som majoriteten inte vill höra talas om. Jag blir så jävla trött på det här jävla... Ja, fy fan alltså. Mm. Jag har aldrig haft så lite pengar i hela mitt liv som jag har nu. Eller ja, innan jag bara arbetar, kan jag säga. Men med det sagt, så jag saknar inga pengar. Jag har precis vad jag behöver och lite till ändå. Jag har inga ekonomiska problem på det sättet. Så det är det. Men hade jag velat ha mycket pengar så hade jag fan inte hållit på med det här. Det är helt jävla säkert. Man kan också... Jag har lust att runda upp de där jävla idioterna alltså. Men jag tror man kan säga så här, Conny. Om man tittar på kommentatorsfälten så är det helt plötsligt så att man går in och kollar på de som kommenterar, så är det lite annan schattering också. Det dyker upp en annan form, en annan typ på något vis alltså. Och det har ju blivit en hel del förändringar i olika flöden av någon outgrundlig anledning. Och som vi sa redan från början i det här, alltså, man gav sig nog inte in i det här projektet utan att ha en idé om hur man skulle kunna ta Jallarhornet i besittning. Samtidigt så måste man naturligtvis hålla den takt så att folk inte, som krävs för att folk inte ska kvävas av den här jävla elefanten i rummet alltså. Det är bara så alltså. Så att jag tror att... Nu släpps det på lite av de här som på något vis tror att det finns ändå ett hopp för den djupa staten. Det finns ett hopp för att EU i sin nuvarande form och tappning ska kunna bestå. Det finns ett hopp för att NATO kommer krossa den ondögda Vladimir Putin och det Israel i sin nuvarande form och tappning, det kan nog bli ett stort Israel. Men där den är sista, det vet jag inte ens om någon är så jävla dum i huvudet så han tror på. För det här med, jag vet inte, Conny, jag tror. Tänk så här, när Tricky Dick blir tvungen att göra så, det är ju inte att leka med. Alltså. Ja, det är fan inte att leka med. Skulle inte han veta bättre? Nej. Men det är alltså, det här är ju så att säga i det närmaste existentiella frågor för många och deras livssituation. Syn för dem. Ja, så kan man säga. I som inträden här, låten hoppet fara. Ja, precis. Och de här temperaturindikationerna som kommer, alltså Svenska Dagbladet har idag en artikel om läget i USA, kaosläget i amerikansk politik stressar professor i Svenska Dagbladet här då. Men det är inte stressat på Svenska Dagbladet då? Nej. Alltså det är det här som är det som jag skulle önska i alla fall, att folk nu faktiskt tänkte efter lite. Vad fan skriver de egentligen här alltså? Vad blir det kontextuella budskapet, värdeladdningen i det här när de väljer att uttrycka? Vad är det för opinionsbildande syfte bakom den här informationen som de förmedlar? Det är ju lite så. Det är där någonstans. Vi måste liksom höja nivån på analysen lite. Det får inte, måste överträda topparna alltså. Måste ha lite fågelperspektiv för att se att det är en skog. Det är bara så alltså. Alltså det är supersvårt att se att det är en skog om man står längst ner med näsan mot marken nästan och tittar på ett träd. Det blir lite lättare ju högre upp man kommer. Så, hur som helst, det är inte så att Svenska Dagbladet inte har förstått vad vi
befinner oss idag, dagen efter ett års dagen till det kommande amerikanska presidentvalet 2024. Det gör man alltså. Och nu måste man börja kratta manegen för att det kanske inte blir riktigt som man prognostiserade för 2 veckor sedan i samma tidning då till exempel. Det har ju blivit rätt dramatiska förändringar här på senare tid skulle man kunna säga. Och ödesval, det är alltså ett slitet uttryck, men inför 2024 är det gott om speciella omständigheter, så speciella och så gott om dem att statsvetarprofessorn Dennis Goldford i Iowa suckar när SVT tar upp ämnet. Han har studerat amerikansk politik professionellt sedan Nixon-administrationen och låter uppgivet stressad när han konstaterar: jag brukar säga till min fru att jag skulle vilja somna och vakna upp om något år när det här är över. Ja, det verkar ju precis som man tycker inte det ska bli så roligt. Det är väl ett intryck man kan få ändå. Ja. Sen fattar jag att det är riktigt hur man är uppgivet stressad. Ja. Och den 5 november 2024 så då väljer USA president och ny kongress innan dess. Men med start i januari ska primärvalen hållas och sedan partikonventen och därefter slutstriden mellan de 2 presidentkandidaterna. Fast i det här fallet så är ju inte Donald Trump med i de där verksamheterna överhuvudtaget längre, verkar det som. Nej, det är han inte. Han har inte varit hittills och jag ser inga tecken på att han tänker ställa upp i någon kommande. Nej, det verkar ju som att det verkar liksom avklarat på något vis. Och tur är väl det, för han är ganska upptagen med juridiska processer. Ja, men det känns ju någonstans som att de här juridiska processerna i kombination med det här, det verkar ju liksom iscensatt alltihopa. Det verkar optiskt, det räcker och blöver det. Ja, jag menar, vadå? Hur skulle han annars få in, han kan ju inte gärna stämma själv då för att ta fram det här på något sätt, det går ju inte. Men om han blir stämd däremot så måste han ha rätten att försvara sig. Och då kan han lägga fram bevis för att han är oskyldig. Ja, blir man stämd för någonting så måste man få försvara sig. Då får man ju lägga fram bevis på att det är någon annan som har lagt i, som man säger. Och man får nog inte vara så in i helvete trög att man tror att inte precis alla steg och delar i den här processen är planerad. Man måste förstå att man har inte lämnat så särskilt mycket åt vind för våg, om vi säger som så. Nej. Naturligtvis har man inte gjort det. Man har väl säkrat upp det så jävla mycket man bara kan. Jag skulle säga, tror du att man sjösatte det här och började köra lite på chans? Nej. Det blir väl den sista chansen man har, och det vet jag inte, kanske var dumt. Ja, exakt. Så det är inte läge, va? Nej, jag tycker inte. Vi kan väl vara lite mindre, vi kan väl vara lite mindre sarkastiska och säga. Ja, jag lovar att äta upp den här nya Sundsvallsmössan alltså, med rävsvansen bakom örat som presenterades igår på min tidslinje. Ja, jag äter upp den, och Conny lovar att äta upp sin defria mössa om har misstagit oss. Man brukar ju säga att man äter upp sin hatt. Ja. Jag tror de har planerat. Ja, något så ända in i helvete. Igen, har de inte gjort det så är vi körda. Vi rukta hela planeten. Ja. Nej, då spelar ju knappt. Då spelar ju mössorna knappt någon roll alltså. Nej, gör de inte. I det stora hela i optiken då, så är det fortfarande någon form av normalitet i den här situationen. Och då blir det alltså en fråga då, är det Trump mot Biden igen? Opinionen svänger ibland, är det kraftigt då inför och under premiärvalsäsongen, som inte är någon premiärvalsäsong överhuvudtaget. Och frågan är väl ens om vi kommer till det här valet i den meningen, det återstår att se alltså. Men förr eller senare kommer naturligtvis ett val, och då blir det någonting. Men frågan är när det där valet blir egentligen.
Men trots att det är över 2 månader kvar till första primärvalet eller nomineringsmötet i Iowa så verkar det hela vara klart och då sett i opinionsmätningarna. Donald Trumps ställning bland de republikanska primärvalsväljarna har varit stabilt hela det här året. Få experter ser en rejäl chans för någon annan att komma ikapp. I flera av de första delstaterna som håller primärval, Iowa, New Hampshire och South Carolina, leder Trump med runt 30 procentenheter framför de övriga republikanerna. Och det är ju inte ens sant alltså, för det är över 50%, till och med 60-70%. Ja, det är konstigt. Det kan göra 2024 års nomineringsprocess förutsägbar, åtminstone så länge man bara sneglar på själva primärvalen. Hos demokraterna ser det också förutsägbart ut, man räknar. Det beror på hur man tittar på det. Jag tror ju inte det där med... Det beror nog en hel del på hur man tittar på det. Ja, precis alltså. Ja, tänk hur nedstämd och trött jag kände mig nyss alltså. Det är fantastiskt. Ja, du var helt ensam. Precis, vi behövde storleksordningen då 14 minuter på oss för att komma bort från det. Det var ju trevligt. Ja, nu är allt bra igen. Ja, de här förutsägbara demokraterna hur som helst, och inte alla ser det som något positivt att det ser så här förutsägbart ut. Alltså, hur kommer det sig att demokraterna inte får fram någon yngre kandidat än den snart 81-åriga Biden? Ja, det kan man verkligen fråga sig. Vad kan det bero på? Ja, är det minerad mark? Är det minerad mark, tror du det? Jag tror inte det finns någon mark att minera helt enkelt. Nej, det kan ju vara så, alltså, precis som du säger. Det är så satans jävla korrumperat. Att det går liksom inte att ta in någon som inte är svinkorrumperad. För då... Det finns inget. det går inte att ta in någon sån kraft som inte är genomröten. Mm. För då skiter sig alltihopa. Det kan man ju säga. Men det är ju ett problem alltså. Ja. Demokraterna har yngre potentiella kandidater liksom republikanerna. En yngre demokrat, en 54-årig Dean Phillips från Minnesota, har exempelvis nyligen dragit igång en valkampanj. Men ingen är mer känd och har starkare kampanjfinanser än den sittande presidenten. Nej, han har ju väldigt starka kampanjfinanser han. Kan man ju tänka på också. Det är väl det som är ett av de här problemen som gör den här förutsägbarheten något tvivelaktig, om man säger som så. Alltså. Ja. Man kan ju bara konstatera en enda sak faktiskt. Nu gäller det inte fullt ut här som det är ju ändå som så att ekonomi styr ju fan politik. Det är ju så. Men jag vet inte, den uppgivet stressade amerikanska expertprofessorn här, man har inte kommit så långt än. Nej. Ja, det är men konstigt. Den förståelsebristen delar vi med många. Ja. Och ännu viktigare då, ingen har slagit Donald Trump en gång redan. Och det kan ju man ju anse kanske är viktigt om det är så, ja. Men det är ju det också en fråga som inte tycks ha liksom kommit riktigt i hamn alltså. Nej, inte riktigt. Nej, inte Nej, precis. Nej. Den driver liksom på... Ja, nej, precis. Det driver lite på rädden fortfarande. Och utan hack. Ja, precis alltså. Ja, opinionsmätningarna hittills tyder på att Bidens ställning inom partiet är stabil. Även om få väljare är entusiastiska. Är inte det konstigt? Det var inte det lite grann som med Bernie Sanders? Varför fuskar de inte internt de där? Jo, något så vansinnigt dessutom. Och lille Bernie, han höll käften och tog pengar. Ja. Eller två ska man säga. Ja, det där. Han tog den materiella nyttan. Ja. Han ställde inte ut några frågor. Jaha, de här två åldrande herrarna, Trump 77, då är därmed låsta till varandra i en avgörande match som både demokrater och republikaner kan avgöra framtiden för USAs demokrati, om en av helt olika skäl. Ja, så det är ju en ganska rimligt stycke helt enkelt. Och valkampanjen från rättssalen då, det här väntar de riktigt stora dramat då
Och på något vis så tror jag vi har passerat, inte Plimsoll-märket, men i alla fall Rubicon-punkten i den meningen att jag tror faktiskt det är sant alltså, valkampanj från rättssalen. Ja, ska Joe Biden vara med, då blir det ju kanske en riksrättsfråga. Fast så, han rålar sin ilkortet. Ja, ja. En serie omständigheter som gör 2024 historiskt unikt, och det handlar mestadels om Donald Trump, fast alltså inte enbart. Det handlar ju om något mer, det handlar mestadels. Det här med rättssalen handlar mestadels om Donald Trump bara. Ja, det vet man ju inte. Men det kan jag hålla med om. Att än så länge gör du ju det. Ja, precis. Men jag säger det, vi har nog passerat Rubicon-punkten i den meningen, för jag tror att ursäkta. Låt mig säga så här, att endera dagen tror jag att det här kommer att få nya aspekter, infallsvinklar, inflektionspunkter helt enkelt. Dagens svåra ord. Ja, exakt. Sa han som ska till Drottninggatan så småningom. Ja, nästan. Ja. Ja, USAs ex-president står inför inte mindre än 4 brottsåtal alltså. 2 av dem handlar om misstänkt valfusk i samband med Trumps försök att vända sin förlust i förra presidentvalet till seger. Ja, det där är ju intressant, och det är ju faktiskt utmärkt att det kommer fram. Mm. Hur det är med den saken. Och han är ju tvungen då att förelägga bevisning i det, om han inte vill bli fälld för. Då måste han kunna bevisa att han är oskyldig. Även om man normalt sett inte behöver bevisa att man är oskyldig, att det ligger på åklagaren att bevisa att man är skyldig, men vi bortser från den så att säga, i andra fall. Häng nu inte upp det på detaljer. Ja, nej, men alltså så, det är lite sådär, men vi som sagt, det är precis som Conny säger, alltså, vi ska inte hänga upp oss på detaljer, vi ska liksom hålla igång det här spelet, och det kan bli rätt långrandigt, ska jag säga dig, tycker jag, Conny. Ja, fan, ja. Jag är så jävla trött på elefantsmåk, så du kan inte ana, det funkar inte ens med ketchup. Ja, förr så har vi alltid potatis, liksom, snävla potatisen blir bara större och större, man tuggar i sig den sådär, och ja. Vad Trump gjort är numera väl utrett under 2,5 år. Det finns gott om bevisning, gott om fakta. Ja, fast de fakta, ja, det kan jag hålla med om också. Det kan ju finnas så, se ut så. Men problemet är med, som det mesta här i världen, att utan sitt rätta sammanhang så talar de här fakta kanske inte riktigt om vad folk tänker sig först. Nej, många gånger så. Ja, faktiskt. Okay. Ja. Vad USA ännu inte vet är om något av det Trump gjort är brottsligt. Vilket brott det rör sig om och vilket straffet i så fall blir. Ingen gång i USAs historia har en ledande presidentkampanj haft att hantera 4 åtal för misstänkta brott mitt i valkampanjen. Alla datum är inte satta. 2 rättegångar planeras till mars månad mitt i primärvalssäsongen. Kulmen, ytterligare en kan inledas i maj. Trumps advokater, som han bekostar med insamlade kampanjmedel enligt redovisningar till valmyndigheten Federal Elections Commission, FEC, försöker få datumen uppskjutna till efter valet i november. Trumps plan efter en eventuellt valseger är att pressa justitiedepartementet och lägga ner de 3 federala åtalen mot honom, tror politiska bedömare. Ja, det är i alla fall inte opolitiska bedömare då. Det kan man ju säga. Ja, och statsvetare. Ja, alltså, jag är tyvärr tvungen att säga det, att det verkar vara som med politiska bedömare och statsvetare ungefär som med före detta professorer i planekonomi i gamla Sovjetunionen. Det kommer en ny tid nu helt enkelt. Ja. Det skulle jag vilja påstå. Som president sjösatte Trump en reform kallad Schedule F,
som gick ut på att rensa ut illojala byråkrater i de federala myndigheterna som justitiedepartementet och ersätter dem med Trump-lojalister, vilket SvD skrivit om tidigare. Det, ja, SvD har ju uppenbarligen i så fall tagit ställning i det här. Jag vet inte om Trump-lojalister, kanske den amerikanska konstitutionen var det de främst skulle vara lojala mot. Det kan ju vara... Man undrar om det finns någon kunskap på Svenska Lagrådet om att det finns djupa staten lojalister? Ja, det vet inte jag. Det känner jag inte till. Nej, inte jag heller. Om det nu finns sådana, är det bättre med sådana än Donald Trump-lojalister? Ja, jag vet inte. Det är ju konstigt alltså. Det delstatliga valfuskåtalet i Georgia kan Trump göra mindre åt som eventuell ny president 2025. Får Trump styra från fängelset? Allt det här genererar en rad frågor, också historiskt unika. Finns möjlighet att Donald Trump döms, kanske till fängelse och strax därefter vinner valet? Kan han behöva regera från cellen? Hur dramat än utspelar sig så är ingenting klart före november 24. Det tror en annan statsvetare, professor Robert Oldendick i South Carolina. Ja. Tror han, ja. Gammelkuken liksom. Ja, jag tror jag. Vet du, hörru, alltså jag börjar tro det, de här, jag börjar fan tro att det är lite AI-varning på en del av de här experterna. Alltså. Skojar du eller? Ja. Jag måste, måste vara hovsam i uttryck, fan alltså. Ja. Ja, hur som helst, de flesta republikaner avfärdar åtalen som politiska, trots att det brukar vara just deras parti som ropar högst om lag och ordning och att alla är lika inför lagen. Har de inte problem med sådana här rhinos och sådär, va? Demokrater avfärder i sin tur den republikanska riksrättsutredningen och granskningen av presidentsonen Hunter Bidens affärer som ett politiskt jippo. Åtminstone så länge som presidenten själv inte kan knytas till en konkret brottsmisstanke. Hur är det med det där nu för tiden egentligen? Det finns väl rätt många belägg för att det finns kontoutdrag också, tror jag. Det finns liksom en... hela kedjor på noga räknat ungefär 11 personer, va? Och de är inte färdigredovisade ännu. 11? Ja. Ja, det där är ju konstigt alltså. Jaha. 20 hade 20 skålbolag eller? Ja. Och demokraternas partiledning hoppas att kaoset runt Trump ska driva rekordmånga väljare till vallokalerna. Ja, det beror ju på vad liksom det här kaoset innehåller för någonting, såklart. Mm. Det kan man ju säga. Och sen är det också det här med kaos, men det ligger nog ändå i betraktarens öga också. Nej, det tror jag också faktiskt, ja. Ja, teorin bygger i alla fall på att Trump är en bättre valarbetare för demokraterna än Biden. Ja, det kan man ju säga. Ja, visst. Det kan man ju säga. Ja. Biden, han gör i alla fall de största insatserna för att se till att folk inte röstar på demokrater. Mm. Ja, så kan man absolut uttrycka. Ja, men så kan man ju säga. Och ur... ja, perspektiv eller verkligheten, ljus från verkligheten, då ser det väl nästan ut som kan det verkligen bara bli så utan anledning? Du menar slumpen? Ja, men typ alltså. Ja, man kan ju fundera på det då. Ja, faktiskt alltså. Slutstriden är alltså i november, det är 364 dagar kvar. Och jag sa ju det vid några tillfällen, att det är liksom en lite konstig gräns det här med ett år alltså. Jag är inte riktigt säker på att den saknar betydelse. Nej, det är inte jag heller. Men jag är inte helt säker på heller att det faktiskt händer. Alltså, jag ska inte bli förvånad om valet blir november 2024. Nej, förvånad blir jag väl inte riktigt. Men jag vet inte hur han ska knöla in överraskningsmomentet för militären i det här. Ja, men alltså, det går ju liksom inte att annonsera det innan, för då blir det ingen överraskning. Och vi är ju det, om de här rättegångarna blir av i mars när han ska lägga fram bevis på att det har varit våldpust. Ja, men vi har ju varit inne på det förut. Vad fan ska militären göra då? Kan de bara säga oj?
Eller ska de gå fram och säga, ja, vi visste ja. Det var med hela vägen. Mm. Den här slutstriden och själva valet. Hur det blir det då? Det är en del av det drama som de amerikanska statsvetarna verkar mest intresserade av eller, då, eller kanske oroade över. Att Trump, om han förlorar då, hävdar valfusk igen. Och det är ett rimligt antagande. Ingen vet hur det går i så fall. Men så det går ju liksom inte... Det är väl så att det här måste på något vis ske under överinseende av någon instans som kan utgöra garant för att valintegriteten upprätthålls. Och det kan inte vara demokrater och det kan nog inte heller vara republikaner. Det verkar inte bra. Jag skulle säga att det finns en och annan Rhino som skulle valfuska direkt då. För Donald Trumps räkning. Ja. Konstigt alltså. Ja. Och ena sidan har lagar skärpts och rutiner sätts över som gör att ibland gör att bland annat Trumps plan att skicka in falska elektorsröster till kongressen blir svår att upprepa. Och det gick trots allt inte vägen 2020 heller. Det här är alltså, ska föreställa en seriös artikel. Ja, det ska jag. Flera forna Trump-advokater och andra lojalister från 2020 har även erkänt brott. Det var inte infiltratörer som åkte fast då alltså. Nej. Å andra sidan har en sån jurist och Trump-lojalist Mike Johnson just valts till talman i representanthuset. Där kan han få en avgörande betydelse för om valet går i baklås. Med 269 elektorsröster mot 269. Det är inte så otänkbart som det kan verka, vilket SvD skrev om nyligen. Trumps valkampanj kan även dra lärdom av tidigare misstag som Rudy Giuliani omtalade Four Seasons Landscaping presskonferens. Allt detta sammantaget är känslan hos många amerikaner att USA står för 12 månader som landet aldrig tidigare upplevt. Tänk alltså, nu håller jag, där håller jag verkligen med Svenska Dagbladet alltså. Det är liksom inte... Ja, det är möjligt. Det gäller hela världen. Ja, det gör det absolut. Och det verkar väl komma fram va? Jag tror att till och med Harper Hayes tyckte att det var någon sån variant. Och det har ju varit lite till och med på X22 att det är jättemånga länder som samverkar i det här. Det verkar som finns de som tycker så. Ja, faktiskt alltså. Och det är någonting som alla kan enas om som en av få saker då. Det visar opinionsmätningar. Det är många som tycker att det är konstigt nu. Inte i Sverige så sagt, alltså det, nej, det är där fanns nog bara det här landet som tycker det är konstigt. De senaste årens kaos verkar lämna ett avtryck. Nära en av fyra amerikaner. 23%. Uppger nu att de stödjer politiskt våld eftersom nationen är på väg åt fel håll. Ja, enligt en mätning nyligen. Det är en ökning med från 15% 21 då. Året som inleddes med att Trumps supportrar stormade kongressen. Och jag har väl egentligen bara en sak att säga efter att vi har tagit igenom den här artikeln. Nu alltså. Stackars svenska bokloppet. Ja. Som behöver skriva sig. Jag tycker Hasse Hermansson skriver bra här. Svenska Dagbladet skulle bara veta, fast det vet de redan. De måste hålla flaggan högt som stolt media. Kallad skademinimering. Ja, det är ett skade, men både ja och nej. Ja. För grejen är ju också nu att nu, de befinner sig i en situation så även om de skulle vilja skademinimera efter egen fri vilja, vilket de inte får göra. Nej. Så skiter det sig för dem. De är damned if they do och damned if they don't. Eftersom verkligheten är vad den är. Och de har ljugit hela sin liv. Hela sin existens har det bara ljugit sig. Ja. Och så kommer vi då till gamle Dickard. Och det passar sig ju bra då i de här Mellanöstern-tiderna. Och de diskussioner som finns då runt Israel och staten Israels existens och tillkomst och vad var egentligen tanken bakom det här och så vidare. Och jag tror vi har klarat ut det tillräckligt många gånger. Men
ändå på något vis alltså, så kommer gamle Dickard kommer här alltså. Ja. Och ja, det är tur att ingen någonsin har kommit på att dra nyttan av den här typen av partiseringsgrundad polarisering. Alltså man anklagar bankirer och så råkar några av bankerna vara kalla sig för judar då och vips så skriker alla bankirer att jävla antisemiter som kritiserar bankerna då. Men det vet ju du själv när du började med det här, det hände ju på en gång påstört, det var som en beställning. Ja, precis alltså. Jag sa bank och folk skriker antisemiter, jag tänkte vad fan har religion med det. Och Dickard här han vilar ju verkligen inte på hanen heller alltså, av alla de sjuka tankeströmningar som väller fram över världen är det en som jag finner så svårbegriplig att den står i en dumstrutsklass för sig. Antisemitismen. Hatet mot och förföljelsen av judar. Inte bara allmänt vedervärdiga fenomen utan också ologiska in extremis. Förvisso. Det kan man ju så hålla med om att det är ologiskt ur alla håll och kant. Det här med antisemitism. Ja, det kan man verkligen säga. Alltså. Ja, precis. Alltså. Förvisso, jag är professor i historia. Jag är påläst. Och jag vet mer än väl vad antisemitismens idéhistoriska rötter är att söka. Från vad gott, då kan han tala om det så slipper jag tänka själv. Ja, från medeltida fördomar via korstågen till rasbiologin. Ändå förstår jag inte hur idéerna kan vara så livskraftiga, i synnerhet inte när judehatet i våra dagar och nya visar sitt fula tryne i svallvågen efter striderna i och invid Gaza. Under de första... Det skulle kunna bero på att man spelar på det för att dölja sig halva av sina egna. Jag vet inte, kanske var till och med därför man skapar hela den här jävla kulissen. Så skulle det kunna vara. Men ja, så, alltså som konfliktmotor, ett momentskapare för konflikter kanske. Ja, jag har sagt att jag misstänker att det skulle kunna vara. Ja, men jag har sagt... Ja. Men det behöver inte vara tänkt. Nej, precis. Alltså. Ja, under de första åren efter andra världskriget så var det lätt insedda skäl tabu att vara antisemit i västvärlden. Däremot gick det utmärkt i Sovjetunionen när man gärna satte likhetstecken mellan sionism och nazism. Ja, hur besynnerligt än må låta då? Jag vet inte om inte nationalsionism blir nazism alltså. Ja. Jo, det blir ju det liksom. Mm. Och så vitt det är känt så är det väl inte så jävla många länder som har sina konstitutionella grunder i folkstamsbegreppet. Det var väl de där, det var väl han mustaschsnubben, den här korta rackarna. Alltså. Mm. Och sen är det Israel tror jag. Det är väl de två i år. Det är ju riktiga, det är två riktiga framgångssager i fredssammanhang. Japp, så är det faktiskt. Visste man inte bättre skulle man kunna tro då att båda de här skapelserna är skapade av illasinnade intressen som vill på något vis tillskansa sig kontroll över strategiska naturresurser och deras flöden. Mm. Ändå anledningen till att inte tro att det är något sånt är för att om det är så hade ju någon sagt det. Jag trycker Dickard till exempel. Till exempel. Till han är ju ändå professor och påläst och kan fan det här, det säger han ju själv. Ja. Men efter några decennier blev det allmänt judefientliga argument återigen rumsrevna även i den svenska offentligheten. Den tidsmässiga distansen till Auschwitz och Treblinka suddade ut tabustämpeln samtidigt som det blev allt mer politiskt tillåtet att tycka illa om staten Israel efter 67 års krig och 73 och 82 års krig. Alltså, det var många krig de var inblandade i hörru, på den korta tiden. Det är konstigt. Ja. Och Auschwitz, var inte det en IG Farben historia där tror jag? Ja, jag tror att det var det faktiskt. Ja, då var det populärt att vara antisemit, förstår du? Oavsett om man stod politiskt. I saklig bemärkelse borde givetvis antisemitismen och kritiken mot Israels politik inte haft med varandra att göra, men så fungerar det inte den mänskliga hjärnan. Det fanns och finns helt enkelt folk som verkligen vill tycka illa om judar. Hur menar han att det, hur vet han det?
fråga mig inte. Jag har ingen aning om hur i helvete. Men han är ju professor och väl påläst. Så han vet ju det. Det ingår där i studiet. Ja, ja. Indoktrinering kan och här kommer liksom en ganska konstig passage. Alltså, denna historia som idéhistorikern Henrik Bachner, alltså Forum för levande historia, alltså, och belyste i återkomsten antisemitismen i Sverige efter 45-99 kan med fördel jämföras med den som Lars M. Andersson avslöjade i En jude är en jude är en jude. En skoningslös analys av svensk skämtpress mellan 1900 och 1930. Du, vilka tror du skulle kunna tänka sig att finansiera den här typen av rörelser som på allvar tror på det här med rasbiologi och hej vad det är liksom? Muslimerna. Ja, precis. Ja. Stormuftin, han sa det en gång. Han sa det i en fredagsbön en gång, hörde jag. Så är det. Ja, men eller hur? Ja, alltså, ja. För det är ju sen gammalt också att det är muslimerna som kontrollerar telekommunikation. Ja, men Kent Werner där alltså. Står och håller tal då och pratar och det är på tvn där och kodord för judehat eller antisemitism, jag vet inte, konstigt där. Ja, precis alltså. Ja, för det måste väl ändå vara så att Svenska kommittén mot antisemitism behöver antisemitism för att kunna existera. Det är precis som antirasister, ja, de behöver rasismen annars så. Ja. Det är som politik. Alltså det här med parter och polarisering och partisering är det skitsvårt att förstå att det kan finnas sådana som så tydligt för att tjäna på det. Ja. Mellan dessa olika parter. Och mellan 1900 och 1930 var det alltså populärt att vara antisemit. Ja. Oavsett om man stod politiskt. Till de prominenta... till de prominenta svenskar som gärna lovordade den svenska rasen och beklagade sig över judarnas förmenta parasit- och exploatörsegenskaper hörde den ledande socialdemokrat Arthur Engberg. Men han var blott en i gänget alltså. Åtskilliga borgerliga skribenter var ännu fränare i sin öppna fientlighet mot utlänningar, allmänhet och judar. Arvid Lindman, han var väl svårartat. Mer antisemitisk än den då. Hur är det här egentligen? Ja, hur är det egentligen? Ja. Tricky dicky. Ja. Är det? Vi skulle ha haft ett snack med han framför kom. Ja, det skulle vi. Men vi får kanske det med tiden, hör du. Misströsta inte. Ja, jag tror jag är inte säker på att jag vill ha det heller. Jag är inte säker på att han hinner. Ja, ja. Andra exempel på svensk antisemitism alltså, och vi vet ju inte ens, det vet ju ni nu vad en människa som kallar sig för jude är. Det är en religiös människa som... Ja, annars kan han ge fan, hur kallar sig för jude? Det är det jag springer inte runt och säger jag är muslim eftersom jag inte tror på Koran. Jag springer inte runt och säger jag är jude eftersom jag inte tror på Koran. Så fort man beter sig illa så kan man ju kalla sig själv för jude då. Och så fort någon skriker åt en att man beter sig illa kan man skrika antisemit. Och det är det där ordet antisemit. Jag tror jag tog upp det i den här berömda bilfärdsfilmen alltså. När du är så trött på medelmåttiga judar. Typ alltså. Och det fick man inte med. Nej, det var alldeles för tidigt. Men det var bra att det kom då och någon måste liksom... Sätter från. Och det här resulterar i att jag verkligen kan stå upp och säga att idag att jag förstår att det är min uppgift att försvara de religiösa judarnas rätt till sin egen trosmässiga övertygelse. Så länge jag inte ser att de skadar någon annan så är jag för deras rätt att tro precis vad han. Exakt. Inga så. Som helst problem med det. Men det här var ju lite tid, det var ju 10 år sedan alltså. Det var inte riktigt moget för det, riktigt än alltså. Inte direkt. Nej. Och jag kramar ju till och med nazister också. Jajamän. Ja, jävlar mig vilket liv det blev alltså. Och jag bara, men ska inte alla med då?
Han har just hållit ett tal mot bankerna. Ja, jävlar alltså. Ja, ja. 80% av talet handlar om ekonomi och banker. Och 95 och... tror jag till och med. 95, var ju, ja. Och ja, så ställde jag ju upp på NMR podd också. Intervjuer, ja. Mm, precis. Det gjorde jag ju också. Ja. Och det har vi också haft uppe förut. Som jag sa då, säger jag igen att de ska ha cred för att de sände hela den intervjun helt oklippt. Trots att du sågade deras ideologi och det med ras och sånt längs fotknölarna. Ja. Ja, det här är ju jättekonstigt alltså. För det var så här då att eller det intressanta som Tryckedyke säger att vi finner liknande idéer om vi hoppar tillbaka hundratals år till en senmedeltid då det inte levde judar i Sverige. Men man får ju vara ärlig och säga så här, det här låter ju som det är frågan om en världsreligion i, så att säga, voluminös bemärkelse. Men antalet miljarder som tillhör judendomen är, ja, kanske inte överväldigande i vart fall. Nej. Så kan det vara faktiskt. Till och med snarare individer. Ja, men ja, hur som helst då, man ska då ta de här kollektiva begreppen i beaktande i det här, tänkte jag. Och det levde alltså inte ens människor som kallade sig för judar i Sverige. Och en viss invandring ägde rum i slutet av 1700-talet. Men den stora vågen av judisk immigration lät vänta på sig decennierna kring 1900. Bristen på sydliga hatobjekt var nämligen oväsentlig i sammanhanget. Sverige var en del av den västerländska kulturkretsen och nåddes av samma andliga och ideologiska impulser som svepte fram över grannländerna. Ja, för det kom ju inte här idag. Nej, precis. Det gjorde ju inte det. Att vi känner till den medeltida svenska antisemitismen beror till råga på allt på att våra förfäder skröt om den inför tyska vänner. I ett brev från Visby till Lübeck på digerdödens tid berättas om en giftblandare vid namn Tidericus. Denne ska ha fått gift från två judar vid namn Aaron och Moses då. Varefter han spritt ut det under en resa från Tyskland till Kurland. Allt för att krossa kristenheten och breda vägen för judiskt maktövertagande. Ja, det var väl ungefär som han spred digerdöden då, skulle man kunna säga. Till slut togs han till fånga och brändes på Gotland den 1 juli 1350. Ja, man kan ju säga så här, då hade man ju grundat kulissen då kanske. För om det bara var religion som gjorde dem till judar, så vet jag inte. Då var det väl så. Ja. Det här är ju trots allt en Bo Jonsson Gripsdag. Ja, antisemitismen är gammal, så det är kort sagt. Det utgör en del av ett lika besynnerligt som motbjudande allmän europeiskt idépaket. Andra exempel på svensk antisemitism finns i senmedeltida kyrkomålningar. Ja, jag vet inte vad man ska säga om det här egentligen. Alltså det är judhattar och svin, så kallade judesuggor, och symboliserar rikedom och så. Var det inte någon annan jävla gris, som guldgris, var det inte så? Och några guldsvin hade de sist. Alltså. Ja. Som sagt, kanske någon anade att det här var ett skam liksom, alltihop, va? Man kan väl säga att det är fan bedrövligt att ingen har ordnat det på så här lång tid. Det kan man jävla säga alltså. Och inte minst då de som kallar sig judar, alltså det hade varit jävligt bra om de hade förstått hur jävla spelare de har blivit genom historien. Det hade varit svinbra. Ja. Eller hur den kulissen har spelats. Det hade varit, men idag är sådana här den här berömda judegenen som en del fortfarande anfäktar finns, alltså gills det, tror du det där gills riktigt då, om man kan man inte genmanipulera fram judendom då? Borde man kunna i så fall? Ja, det måste väl vara bra. Ja. I så fall. Och det är ju skit, då kan vi göra alla judar, så blir det ingen tjafs. Så finns ingen tjafs sen då? Nej, det är ju bra som helst.
Det gäller bara... Och sen naturligtvis, det är inte konstigt att det arrangerar, tror jag, genom historien, vi ser till det här med pengaväxlande och allting. Och att de då, när vi kommer in i 1800-1900-talet, så hittar du många människor som kallar sig för judar inom banksektorn, naturligtvis. Mm. Ja, det är inte görkonstigt. Det som är så jävla konstigt, det är ju då när folk poängterar att det var hemskt vad de är överrepresenterade just inom banksektorn. Och det blir ingen faktisk diskussion om detta, utan då är det antisemitism en gång. Mm. Man kan ju säga om det procentuellt sett hade suttit så många, ja, vad som är svenska, norrmän, schweizare, Zimbabwebo, vad fan som helst. AIK eller... Då hade du blivit en saklig, varför 70% av dem, jag tog min siffra bara, men varför finns så stor del av dem just i finanssektorn? Ja, det var de enda som fick hålla på med pengar för det första på den tiden, för det fick inte folk i allmänhet göra. Nej, exakt. Det kommer ju den vägen. Men det blir aldrig någon diskussion om detta, för så fort du tar upp det så är du antisemit. Mm. Tänka så här, vad konstigt. Och det är det med antisemit, alltså det där med antiteser utan en tes. Tänk att den här vördade, belästa professorn Dickard inte har förstått det. Men han är ju inte språkprofessor. Så det är... Nej, men det är därför alltså. Men vi hoppar väl lite då, så tar vi en gammal bekanting helt enkelt som har mycket god ordning på sin religion, i alla fall hemma vid, och inte alls saknar ambitioner att rikta upp leden, alltså rättning i leden alltså. När det gäller då... Ja, Ramzan Kadyrov har styrt Tjetjenien sedan 2007 och han är en av de ryska presidenten Vladimir Putins trognaste, lite mest trogna, allierade, och kallas ibland för Putins attackhund. Ja, vad är konstigt. Ja, Kadyrov har av internationella människorättsorganisationer i åratal anklagats för att ligga bakom grova övergrepp på sin befolkning. Ja, befolkningen säger ingenting. Nej. Nej. Däribland kidnappningar, tortyr, utomrättsliga avrättningar och förföljelse av homosexuella. Ja, det är inte första gången Kadyrov skapar rubriker kring sina barn. För ett år sedan skickade han sina tonårssöner, 3 stycken då, bland annat däribland Adam då, till kriget i Ukraina med motiveringen att det är dags att de visar vad de går för i en riktig strid. För en månad sedan utsåg Kadyrov dottern, 24-åriga Aisha, till vice premiärminister i delrepubliken. Nu får alltså även 15-åriga Adam en hög position i pappans styre. Enligt uppgift på Telegram från tjetjenska säkerhetstoppar blir Adam chef för sin fars livvakt. Det rapporterar bland andra nyhetsbyrån Ansa. Och man kan väl säga så här att jag tror Ramzan Kadyrov begriper sig på infiltration. Jag tror att han förstår att han måste ha folk som förhoppningsvis inte förråder honom för minsta billigast möjliga. Jag tycker det är Svenska Dagbladet igen. Jag rekommenderar Svenska Dagbladet och alla andra också faktiskt att läsa in sig lite på konflikterna mellan Ryssland och Tjetjenien efter Sovjetunionen rasade ihop. Och glömmer då inte när man gör det att det finns någonting. Det finns alltid en tredje part som inte syns. Ja. Den här Adam har förutom i kriget i Ukraina varit i rampljus och han fick beröm av sin far efter att ha misshandlat en fånge som bränt en koran alltså. Han har även nyligen fångats på bild tillsammans med bland andra Zlatan Ibrahimovic i Abu Dhabi. Både Zlatan och den yngre Kadyrov poserade med UFC-stjärnan Khamzat Chimaev. 29-åringen som är född i Tjetjenien flyttade till Sverige som 18-åring och tävlar numera för Förenade Arabemiraten. En 18-årig tjetjen som kom på att man skulle flytta till Sverige och bara fightas och sen drog till. Det kanske inte planerat, för det här med UFC och så. Det verkar slumpigt, ja. Ja, just det. Och då finns ju bilder på Donald Trump och... Det gör det. Ja. Nej, det där verkar slumpigt som ingen helskott. Faktiskt. Jag tror faktiskt Kadyrov har varit väldigt trevligt att köpa. Ja, det tror jag också faktiskt. Sådär. Och ja...
vad ska man säga, fredssamtal kommer att öka Putins aptit. Svenska Dagbladet förnekar sig verkligen inte då. Nej. De gör skäl för sin lur, kan man säga. Ja, lite grann så. Va? Det känns som att det är... Ja. Ja, kortfattat, helt enkelt så ska man inte hålla några fredssamtal, för då kommer Putin att vilja kriga ännu mer. Mm. Det är väl kontentan hela, och, ungefär. Alltså. Ja, och det, ja, en sån artikel kan väl möjligtvis gå klart i det hela. Ja, och Putin är nämligen inte heller känd för att hålla avtal, vad säger man. Så det är... Nej. Nej, han har ju brutit den där jävla avtal som någonsin har. Eller så är det på något annat. Så. Ja, det där är jättesvårt alltså. Och Tesla rundar handblockad. Det handlar om IF Metall. Ja. Fackföreningarna. Det som sträcker sig tillbaka, det är Saltsjöbadsavtalen och Saltsjöbadsandan. Det måste vara något av det mest svenska som finns ändå, fackföreningen. Ja. Det kan man säga. Ja. Ja, det där är så jävla svenskt, så det är både kvadratiskt. Och så bekvämt när andra människor fixar för det. Som alltså, ja, men eller hur? Alltså. Ja, ja. Man behöver inte engagera sig. Utan, ja. Och ja. Vet du vad? USA har skickat en atomdriven ubåt på Ohio-klass då. Och ja, den har med sig alldeles toppmoderna missiler då. Ja, det var 150-tal. Ja. Då säger jag, ja, men då är du ju färdig i hatt nere i Mellanöstern. Mm. Och det här är avskräcker nu alltså. Mm. Så, ja, då vet vi. USA är där och avskräcker, så det är lugnt och fint. Mm. Undrar om det här kommer att eskalera till ett globalt kärnvapenkrig. Ja, det skulle kunna göra det faktiskt. Det har ju potens, inte det? Ja, och undrar om de här energivapnen som Vladimir Putin gjorde klart, undrar om de finns på fler håll. Kanske i form av sån här norrsken kanske, eller så. Jag förstod att du skulle dit här nu. Ja, fan vet jag, alltså Sundvall, Elmo. Ja, så är det. Och Sankt Elmos fire då, det är ju elektriska urladdningar i luften. Mm. Och i Marel, som jag var inne på sist, så det är ju faktiskt plankton. Men det är ju samma elektriska process. Ja. Det är bara att det finns levande varelser i vattnet. Men hon har ju förmodligen en rätt så rejäl bulb då. Sundvalls. Det är inte alls möjligt. Nej. Det är ungefär som Håk då. HMS Håk. Hon hade också en ram. Ja då. Ja. Och använder den gjorde hon med. Ja. Och så, men det kanske inte var avsiktligt. Nej. Ja. Ja, jag vet inte. Nej, det är inte jag. Nej. Ja, det där är ju lite speciellt måste man säga. Sådär. Ja. Faktiskt alltså 154 Tomahawk-missiler. Alltså. Ja. Kan inte du googla snabbt och kolla hur stor en Tomahawk-missil är? Det kan man göra. Tomahawk, det låter ju jävligt många, men andra sidan det är ju ganska stora. Ja, men 154. Jag tror inte man bär runt dem för hand alltså. Nej, det tror inte jag. Nej. Jag vill se. Pappa, längd utan startraket 5,56 meter med startraket 6,25 meter. Mm. Diameter. Det är inget om det. Ja. Det står inget. Och vad kan det vara, någon meter? Det är ändå rätt mycket volym. Ja, det blir det ju. Ja, de kanske inte har swimmingpool ombord, vet jag. En sån här, nu ska vi se, här fick vi upp det. Tomahawk robot. Den väger 1440 kilo. Har en spännvidd på 2,67 meter och en diameter på 0,52. Mm.
Ja. Jag menar, vad fan sa du? 157 stycken. Mm, 154. 1,5 ton styck. Mm. Ja. Jo, men de skulle ha kunnat ta 150 ton last. Det är du som kan det där med militärbåtar. Ja, och det är ju så här med de här sakerna. Alltså att det är vapensystemen som styrande, ledande för produktutvecklingen, om vi kallar det helheten för det. Så Sundvallsjagaren är ju alltså konstruerad utifrån någon typ av vapen som man inte riktigt har berättat vad det är för någonting. Inte fullt ut. Alltså, och själva det vi så ser, det här skrovet och de här grejerna och ja, det här med telekrigsföringsanpassningen där, med att göra den svår att se på radar och såna här grejer. Det är liksom, det är sånt som kommer sen, efter man har, så att säga, det man... där är till för att skydda vapensystemet som var först. Så. Ja. Mm. Det är liksom den ordningen som gäller i det här, och det måste man tänka på. Och att den här båten är gjord för att bekämpa landmål, alltså huvudsakligen. Det kanske säger någonting om hur väl den kan skydda sig. Ja. Ja. Den kan ju inte bara få ligga där och skjuta på landmål ostraffat liksom. Nej, det är ju så faktiskt. Det är ju så. Det är ju så alltså. Mm. Ja. Som på det gamla glada 70-talet, om du kunde ligga utanför västkusten till Sydamerika. Skjuta in på Santiago. Mm. Ja. Den tiden är för det. Ja. Och vi glömmer väl inte heller den där demonstrationen som skedde i Svarta havet för några år sedan, va? Med jänkarna. Med kaliber. Någon... Ja, jänkarna, men... var det med någon... Ja, just det. Precis. Någon kryssar eller båt. Nej, det var en Arleigh Burke. Ja, det var något krigsskepp. Ja, en Arleigh Burke-klassen. Det är alltid, ja, okay. Det är den som... John McCain heter den ju, den som fick in en tankbåt i sidan. Det är också en Arleigh Burke. Men så, hur som alltså. Helst, de blev ju överflugna av en gammal tunna som gjorde 15 km i timmen och blev som en... Ja, de släppte ner den helt enkelt. Ja, de verkar ha problem med elektroniken både... Ja, till alltså, och från. Om nu en sån gammal rysk tunna kan flyga över i promenadtakt och göra en... Vad kan då Sundvallet hitta på? Någonting är det nog i alla fall. De gjorde ju inte bara den för att tänka bara, nej, vi ska inte göra något. Nej, det verkar precis som att den är gjord för att upprätthålla ordningen i ett efterskede. Ja. Skulle jag säga. Det är väl en ganska bra. Ja, för vad de tänkte beställa från början? 100? Någon sån här löjlig siffra liksom. Ja. Och det blev 3. Så kan det gå. Ja, men man, i alla fall... Det tre dyra jävla. Ja, den strategiska planeringsdetaljen här, de har gjort något märkligt där, det måste man säga. Någonting måste gå snett alltså. Ja. Djupt snett. Men... Och Donald Trump ska vittna då i de här bedrägerimålen med gällande värderingen på fastigheter. De har ju legat till grund för lån. Lånen är tillbakabetalda. Det mest fascinerande med detta är ju att det är domaren Ingen jävla som har värderat och tyckt att värderingen är för jävla hög. Och han värderar det mycket för det. Men det är ju helt sinnigt. Vad fan har han ens med det att göra? Dela mellan Trump och banken, och banken har tjänat, de klagar inte. Nej. Det är ju om det är rena olagligheter i så fall. Någonting som... Man måste nästan känna misstanken av att det är nog fan riggat det här. Gör man inte det så jag vet inte hur jävla jönsig man kan bli. I så fall. Och så tar vi upp en bild på Olympic då, för det kommer naturligtvis upp hela tiden. Och ser man det hålet där hon gick in med näsan då. Och det är alltså... Eller... Nej, rammen sitter ju under. Den sitter ju ett par meter under vattnet. Och den lär ju ha kanske gått in en 5-6 meter. Åtminstone. Och det här var ju det så som på skrovet då. Ovanför vattnet. Vid däcket där. Det var stäven. Ja, det var stäven som gick in där alltså.
Och under vattnet där då den här båten är och där bulben borde ha befunnit sig, det finns alltså en sidopropell. Ja, just det. Ja, och det är på styrbordssidan. Mm. Ja, så gamla vanliga. Ja. Sådär. Ja, det är gamla vanliga. Jaha, och nu då, Conny? Nu då? Nu är det Dagens Industri och Fölster. Ja, alltså det var ett minne jag fick upp. Det är från 2019. Mm, Stefan Fölster. Ja, exakt. Barnbarn till andra. Ja, visst. Men man ska inte hålla folk släkt emot dem på det sättet. Alltså, de... Nej, nej. Men ja, när man ser vad han gör så blir man inte förvånad att han är att han kommer där från en kopp. Nej. Så är det väl. Så han, ska, han har ju skrivit en bok där då som heter alltså The Crash of 2024. Mm. Ja, så jag undrar väl lite grann där om han är docent, stod det i den här artikeln. Jag undrar om han har doktorerat i tillväxtkrav och skuldmättnad sedan dess. Eller ja, det har jag vet inte. Eller om han har ett upptag med att studera Bricks låtande och görande. För han skriver ju här då att det är... Ja, den här artikeln är... Ja, det är ju flera av världens antidemokratiska länder som utvecklar en egen finansiell infrastruktur som möjliggör statligt sanktionerad penningtvätt. Ja, vad är det vi har haft då? Vad har hänt här i Sverige? Ja, i och för sig är det inte statligt sanktionerad penningtvätt, det kan man inte säga. Men det är ju så dumt som man... Men man kan konstatera... Jo, den är statligt sanktionerad eftersom vi inte har blivit fällda för det. Visst, fine. Men och fortfarande är så... det är bara, de är bara lurade. Nej, ja. Ja, och kanske det är jag. Då kan det kanske vara. Det, ja. Ja. De är dumma i huvudet helt ja, enkelt. Ja, det är vad de har att välja på. Ja. Antingen de är skyldiga så är de lurade och dumma i huvudet. Ja, men så alltså. Ja. Och matpriserna går upp och ja, än så länge så är det stora delar av den svenska befolkningen som tycker att ljuset och verkligheten är obehagligt alltså. Mm. Och det är väl det ska det vara. Ja. Naturligtvis. Ja, för många som fortsatt sitter fast i illusionen så ska det upplevas som lite obehagligt. Ja. Det enda sättet att spränga illusionen. Mm. Och vem vet, kanske kommer det till vändeltiden också var det lider, Conny. Ja, vad säger ja, du? Ja, alltså det är lite, det är en lustig artikel den här. Det är ju, jag kommer inte ihåg vad det var. Världens historia. Det står så här. Vikingarna kunde samla på sig så många dirham, alltså arabisk silver, arabiska silvermynt. Eftersom mynten ingick i ett betydande handelsnätverk som upprättades mellan Skandinavien och Mellanöstern redan i slutet av 700-talet. Men enligt den gamla vedertagna historieberättningen så fanns det inga vikingar på 700-talet. De kom ju först runt millennieskiftet. Mm-hmm. Alldeles innan. Det var ju vändeltiden. För alltså, vikingarna placeras längre och längre bak i historien. Ja. Mm. Jättekonstigt. Och det är inte fel. Det är inte fel. Absolut. Och sen det är ju intressant också så... Ett betydande handelsnätverk som upprättades mellan Skandinavien och Mellanöstern redan i slutet av 700-talet. Ja, alltså det uppstod från noll ingenting då. Mm, men då fanns i alla fall anskar och kristendomen. Ja, han kom ju lite senare där vid 850. Ja. Och ja, när man läser det här och så har man följt format historia heter man ju. Mm. Rökstenen. Mm. Man kan väl säga att ja, historien håller sakta men säkert på att stöpas om och skrivas om. Och då är det premiär på en ny tv-serie. Mm. Jag såg konst. Första, va? Jag såg första avsnittet. Jaha, hur var det då? Ja, men det var okej. Okay. Det var ju stenåldern. Det är liksom 10 000 år på en tid. Ja. Man kan väl säga en aperitif inför det som det kommer. Ja. Vad det nu är, det vet jag inte. Nej. Jag tänker däremot se den. Ja. Tills jag tröttnar dem. Ja. Det fanns på SVT Play med andra ord. Mm. Ja. Och ja, FN-chefer kräver omedelbar vapenvila i Gaza.
Ja, ja, för alla de stora FN-organen gör det. Och det är tydligen ovanligt att de går ut gemensamt så. Ja. Och det är ju en stor synd och skam att det är så ovanligt. Mm. Om man tycker att en sån organisation inte... Ja, men den nuvarande formen av tappningen känns lite korrumperad, tycker du inte den? Den känns lite obsolet i nuvarande tillstånd, ja. Det gör ju det alltså. Och det ser man på tiderna här, framväxten av det kalla kriget. Mm. Bildade staten Israel. Allt det där går hand i hand. Mm. Israel, kalla kriget. Några som räddades mer av det än sin förbättrade affärsmoral. Mm. Jag vet inte, jag tror jag var inne på det här någon gång. Va? Ja, faktiskt alltså. Ja. Men ja, det är bara att konstatera att det går hand i hand. Ja. Och den nordiska, inte minst av kanske den svenska, men den nordiska inblandningen i FN från start, den är inte obetydlig. Nej, det är den inte. FNs roll i kalla kriget är inte obetydlig. Nej. Men de kanske inte försöker någon form av helhetsplanering när djupa staten, tror du det? Nej, de tänker väldigt kort och rakt och enkelt. Mm. Ja. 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 Och sen det där med en judisk doktor. Ja. Vad är det primärt alltså? Är det först och främst en demokratisk stat eller en judisk stat? Vad är det? Ja, jag vet fan alltså vad det där är egentligen då. Alltså. Jo, och, vet du, det är en konflikthot. Ja, kan man säga. Ja. Men det officiella tankegodset som ligger till grund och förklarar att det är så jävla poröst och järnrött så det är skrämmande att det går klart så här länge. Ja, det är obehagligt faktiskt. Ja, men det är lite obehagligt. Mm. Och det kan enbart bero på att informationsrörligheten har varit begränsad. Ja, exakt. Och, så fort informationsrörligheten blir med, alltså så här sjukhåller. Det är precis som när religionerna bryter ihop. Mm. När det blir städer, då håller inte de här stora. Nej. När folk har prata om dem. Mm. Och titta på dem. Ja. Och som sagt, ett år innan valet och Trump leder i nyckelstaterna. Mm. Alltså det amerikanska valet kommer slå in här ifall jag missat att säga det någon gång. Ja, du sa det någon gång. Men säg det igen. Ja, jag har sagt det nu. Så det räcker så. Och när Aftonbladet går ut och säger då så skulle ett kärnvapenkrig se ut mellan NATO och Ryssland. Ja. Men man kan ju säga så här att det oavsett hur snabbare de är de här missilerna då. Mm. Mm. Så är det ju som så att om det är såna här elektromagnetiska vapen, energivapen alltså, så är de mycket snabbare. Ja. Kan man säga. Helt så. Det måste de. Ja. Det är helt säkert. Mm. Och om det är jättestarka AI-datorer som sköter eldledningsfunktionen. Mm. Alltså i sammanhanget så är ju den här fysiska kroppens rörelse då missilerna, alltså den är ju rätt så begränsad i förhållande till den här elektronikens hastighet i bearbetningen av information och så vidare också. Mm. Så om man hade en sån här gammal artilleriledningsradar 58 där, så alltså, kunde jag hålla ett antal inkommande mål i minnet då. Och då kan man nog nästan utgå ifrån att även om det kanske fanns AI på den tiden, det vet ju inte vi, men i alla fall så borde nog dagens maskiner ha lite högre kapacitet. Ja. Det borde de. Jaha. Så ur det här, ja det skulle ju i princip vara möjligt förmodligen då att iscensätta så att de laddar av vad de har båda sidorna. Och sen plockar man ner allt inkommande från båda sidor.
Det hade du skratt skiten med många. Ja, behöver ju inte ens, behöver ju liksom inte ens skicka med stridsspetsarna. Nej. Nej. Det är bara att ta bort bärarna så är det inte mycket att ha stridsspetsarna. Alltså. Mm. Då får det bli som i Samwell Fierce. Då får det bli en läskautomat eller vad det var. Mm. Ja. Mm. Ja. Ja, det är ju lite sådär alltså. Får man säga. Mm. Ja. Ja. Sen, ja. Sen är det ju också mellan NATO och Ryssland. Liksom, NATO och Ryssland. Det är en Ulrik Andersson här. Allt liksom. Mm. Som lägger upp en liten kartbild här och konstaterar att de behöver ju egentligen inte kriga över Europa eftersom Ryssland och USA är ju grannar på andra sidan. Mm. Det är ju bara ett sönder mellan dem. Mellan Alaska och... Mm. Så, ja. Mm. Tja. Ja. Men de tycker om att flyga den långa vägen. Ja, tydligen. Eller det är kanske för kallt där uppe något. Okay. Ja, nej, jag vet inte. Riktigt alltså. Mm. Ja, och geogranskning kan sätta stopp för nya swishlist. Jag vet inte det med det integriteten och de här grejerna. Konstigt alltihopa. Mm. Och det är läskigt på Västbanken menar Carl Bildt då. Ja, förr eller senare kommer det här inte fungera. Det kommer att sätta Israel inför omöjliga val. Israel är en demokrati, som svar på din fråga där alltså. Okay. Men kan en demokrati vara en ockupationsmakt i en evig tid och bevara internationell legitimitet? Ja. Det är ju inte så jävla demokratiskt att ockupera andra, det är det fan. Nej, jag vet inte. Och ännu mindre demokratiskt är det att hävda självförsvar när de ockuperade. Försöker göra motstånd mot ockupationen. Igen, alltså det intellektuella tankegodset där nere. Ja. Ja, eller om situationen där nere, det är som det är. Ja. Som sagt, FN, vi kan säga så här, överstatliga korrumperade organisationer, det vill säga alla som finns, kommer att revideras och stöpas om. Ja, en del kommer nog att försvinna. Ja, så alltså. Och de som blir kvar, de kommer att revideras. Hoppas vi, för det är det bästa att tillägga, för igen, om vi inte är så, då är vi körda. Ja, faktiskt. Och sen har vi en bild från utanför kommunhuset i Sundsvall. Med en räv bakom, en rävsvans bakom örat och en Sundsvalls stadsmössa heter den med en räv på. Sundsvalls stadsmössa. Ja, precis. Och det är så här. Det här har vi knarkparken då. På bild framför kommunhuset. Ja, dra linor på fönsterbläcken och sina behov för inför allas osyn. Ja, precis. Sådär så att det... Ja. Mm. Mm. En park man inte bör vistas i efter mörkrets inbrott. Nej, precis alltså. Och Ukrainas president Zelensky bjuder in USAs förre president Donald Trump till Ukraina. Och ja, han behöver 24 minuter, säger han. Ja, och förklara för Trump att Trump inte ens, han kommer inte att klara av att skapa fred på 24 timmar. Han går ju, alltså det har... han gav ett visst intryck. Ja. Han gav inte ett helt nyktigt intryck. Nej, det gjorde han inte, nej. Det gjorde han fan inte. Men det är sagt, så det kan vara spelat. Det kan vara spelat också, ja. Man har ju, ingen har gjort så mycket för folkbildning i de här sammanhangen som Zelensky kanske. Ja, det gillar ju Biden då. Ja, typ alltså. Faktiskt. En annan folkbildande förmåga kommer upp i ljusa verkligheten nu. Det är J.O. Waldner. Och då kan vi väl säga, så kan vi tänka oss då att Ängby bordtennisklubb kommer upp. Och så finns det en klubbledare där som figurerar i bordtennisförbunds sammanhang. Och jag tror att... ja, som man säger, spelberoende kommer upp. Jag tror den här anstalten, Kolmården där kommer upp. Och jag tror att det här spelet
i Kina när det gäller bordtennis, det var nog möjligt, möjligtvis så att det gick att betta på de matcherna. Kanske. Sådär alltså. Det finns och, ju en annan kines och asiat som gillar att spela. Det gör ju det. Och sen tror jag faktiskt då också att det här med ja, de här smålisterna på svenska aktier och kursmanipulationer där, det tror jag också kommer upp. Faktiskt. Ja. En riktig kopplingshärva det där. Ja. Och sen finns det väl såna här ja, kungahuset har väl några såna här fonder eller vad är det för något? Stiftelser eller? Ja. Tror de kommer med också. Mm. Ja, det verkar vara en riktig soppa det där. Ja, då. Forever green. Ja. Mm. Ja, vi får se. Ja. Det kommer mera. Exakt, kommer alltså. Mera. Ja, det gör det helt säkert, alltså. Mm. Och, ja, vad ska vi säga? Opiumproduktionen rasar i Afghanistan och FN larmar. Ja. Vad ska man säga? Jag får väl krig mot narkotika och alla vet att det ringer. Och när det minskar, då larmar det. Ja, alltså det är som man nästan hör och ropar, kom och revidera oss själva. Ja. Men misströsta inte, för det stod ju, nu ska vi se här. Samtidigt som opiumproduktionen har rasat har tillverkningen av metamfetamin i landet skjutit i höjden. Afghanistan anses nu vara en av världens snabbaste växande producenter av drogen enligt en FN-rapport som presenterades. Mm. Ja, vad ska man säga? Det måste uppenbarligen bli väldigt, väldigt tydligt. Ja, det verkar, ja. Så. Det verkar så. Vi får se, det är ju andra gången nu som talibanerna sänker upp opiumproduktionen. Ja. Förra gången gick det inte så jävla bra. De blev invaderade ganska tidigt. Mm. En lång artikel om ubåtar och ubåtskriget, undervattenskrigets roll alltså. Ja. Nordsjön. Den där jävla ubåtarna. Jag har haft alltid uppfattning. Och andra världskriget, det vet ju alla mer eller mindre till med de som är invaderade. Ja, men där fanns ubåtar. De var så. Fan, de är ju svinkiga. Det var med 1900-talet. Ja, första världskriget. Då var det ju deras största succétid. Alltså. Det var så. Ja. Det där hade jag ingen koll på. Nej, då var det inte mycket till ubåtsskydd. Nej, det tror fan. Det är eftersom det är en ny uppvikning. Ja, ja. Så, ja. Mm. Ja. Men så är det, ja, havsbotten är på väg att bli ny krigsskull. Vadå ny? Som sagt, ja. De har fan varit med i över 100 år, de där jävla ubåten. Ja, precis. Ja. Dagens nyheter vill inte vara sämre än Svenska Dagbladet. Ja, ja, det som sagt, SN on Videre, va? Ja. Ja. Det är ju det alltså. Mm. De har alltså funnits, nu ska vi se, första ubåtsflottiljen har funnits sedan 1904 i det här landet. Mm. Och de har alltså valspråket S non videre. Mm. Har någon annan också? Som säljer ubåtar. De gör ju det. Utan att synas. Och de säljer ju inte bara ubåtar i Sverige. Om man trodde det. Mm. Nej, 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 nej. Ja. Jag vet inte, ja. Ja, vi vet väl att det här ska av. Mm. Det där är en tråd att nysta i genom 1900-talet. Då ser man att det vallmar under nystandet här, så ja. Ja, då är det ju så alltså. Ja, då är det ju så. Ja. Så kan man säga, ja. Mm. Och tänka sig att Hitler blev så förtjust i honom. Han hade så stor omgivning. Mm. Men är en svensk uppfinning rätt ord, eller? Ubåten? Ja. Nej, det är nog en bland. Ja. Grej, alltså så. De var ju väl internationaliserade redan
tidigt om man säger så. Jo, visst, och så dum var man väl inte som man la alla ägg i samma korg. Deras äggkorgar låg det i helt enkelt. Mm. Ja. Och sen ordrade den där, vad heter den, monitor heter den? Ja. Mm. Ja, men det var ju stort sett en ubåt. Det var inte mycket som stack upp. Nej, det var ju... Det var tornet som stack upp där. Mm. Hampton Roads mot Merrimack. Var det då alltså. Mm. Idolfilm när jag var liten förstås. Ja, jag skyllde de filmerna som pesten redan. Ja. Och här sitter jag 50 år senare. Mm. Sommarnattens leende hade... Dök upp på Netflix igen. Fantastiskt. Ja, såg det. Mm. Vilken dialog. Ja. Det är ett av gamla klassiska i pedagogikens linda, höll jag på att säga. Men jag har använt mig väldigt mycket av den filmen till leda för somliga, till och med somliga inblandade i den här sändningen. I bild, faktiskt. Ja. Ja. Gått igenom varenda jävla moment och var enda dialog. Sådär alltså. Utan att. Ja. Lite kollierat stup. Ja, det är det. Och som sagt, ja, för länge sedan så... Ja. Rigged election 2020. Poströsterna. Mm. Ja, men för tål om det alltså. Nu är det så... Jag såg något på CNN. Mm. Alla har gjort något reportage sedan häromdagen nu alltså. Mm. De stod framför en sån där brevlåda du kan skicka i röstsedlarna. De stod där och gör något reportage om att det förekommer minst inget våldfullt. Då kommer det fan är. Och hela näven full med röstsedlar och bara men det finns inga bevis. Nej. Och det gör det ju inte, för det är ju inte bevis för de är framlagda i en rättegång. Så fan, det finns inga bevis. Men det finns en helvetes massa indicier som lätt kan bli till bevis när de väl hamnar i en rättegång. Mm. Det är helt säkert. Så kan man säga. Det finns massor. Då kan man säga. Ja, och vad ska vi säga om det här då? Det här är ju mycket speciellt med käre Wilhelm alltså. Och Wilhelm skrev ju en artikel där i Sydsvenskan, va? För ett antal år sedan. Han är mot den djupa staten kan ingen vinna. Mm. Och alla måste nu... Han har aldrig nämnt djupa staten igen. Vad gör vi? Nej. Precis. Mm. Men eftersom att vi kan vinna mot oss... Och nu är Wilhelm i farten i alla fall, och Vladimir Putins regim kan falla när som helst, tror Wilhelm Agrell, professor i underrättelseanalys vid Lunds universitet. Alltså. Wilhelm lever på hoppet. Mm. Nej, jag vet inte vad man ska säga om det här egentligen. Och vi har det där med Jan Halper-Hayes där, och hon säger att de här militärtribunalerna äger rum nu. Och det är frågan om de gör det. Nej, det är inte jag heller. Jag ser fan inte den pedagogiska effekten med det. Nej. Jag tycker det är lite motverkande. Men med det sagt så har inte jag all information. Nej, men jag tror så här. Alltså, och framförallt så tror jag det skulle vara lite udda att ha det på militära fartyg på det viset alltså. Och det här rör sig mycket, mycket, mycket människor alltså. Mm. Mm. Man måste ha en jävla kapacitet att ta hand om människor helt enkelt. Mm. Mm, för den sakens skull. Så. Mm. Och det är typ... Det är fan så sätt. Alltså båtar är en bra lösning i det perspektivet. Ja. Det är de. Mm. Men ja, vet du fan. Vi får se. Ja. Hon hade ju ett sånt här space nu på X igår ihop med David Icke. Ja. Bland annat. Andra. Jag hörde slutet lite grann sådär. Och fan, hon sa ingenting. Men David Icke kan ju bara prata. Ja. Michael Kåre var med också på slutet när han fick in lite Eriksson där. Mm. Något som inte David Icke. Han glömmer gärna det där. Ja, han hoppade inte. Han pratade hellre om fält
fältet som har lite kvantummekanik och så hur fältet påverkar. Och så jag säger väl inte emot de resonemangen sådär. Det gör nej. Det. Men om nu det här fältet som är fyllt av information påverkar oss, då kanske vi skulle ta och fylla det med lite bra information. Om Ericsson till exempel. Mm. Det var inte David Icke helt intresserad av det jag hörde. Mm. Men med det sagt, jag pratade inte ner han på något sätt. Han pratade väldigt mycket om hur hjärntvätten har gått in med media och sådana här saker. Hur det var klockrent bra alltså. Mm. Och som sagt, men samtidigt är det ju som så, antingen falsk profet eller inte då. Så där, eller, delvis eller helt, eller hur man nu ska uttrycka det. Så där så... Man måste ju hålla ljuset från verkligheten så pass högt att det lyser på alla. Det är ju så, va? Och då är det väl utmärkt då att han får komma till tals i den meningen. Sen får man väl diskutera då vad som, om det verkligen pågår. Men jag säger så här, jag tror ju att det vore ju mycket enklare att ta till exempel kryssningsfartyg och hålla rättegångarna på. Liksom det. Mm. Det är en bra lösning. De har liksom, de har all paraphernalia för att bedriva. De har scener, de har allt. Va? Och folk kommer inte därifrån vid den här årstiden i de här vattnen. Punkt slut liksom. Så är det. Mm. Ja, vi får se. Det är... Ja, faktiskt. Det är mycket vi får se här nu i vad som kommer. Och det blir nog en spektakulär avslutning och en spektakulär... Ja, jag tror det var. Ja. Och klimatförändringarna kan göra att ölen smakar sämre till och med. Okej. Okej. Ja. Nej, jag vet inte vad man ska behöva ta till alltså. Nej. Nej, det är lite sådär alltså. Ja. Ja. Allt förändrades med Bushs beslut att invadera Irak. Ja, kriget mot terrorismen var vad det var, va? Mm. Det var bara så. Ja. Mm. Allt förändras med Bushs beslut och svenska rollrådet. Ja. Det inlägget innan är helt borttaget för mig. Vilket är det? Ja, det vet jag inte, för det är borttaget. Däremot jag har svarat med en... Ja, nej, just det. Nej, alltså det är ju... Precis, det är ju så mycket sånt där nu alltså. Och jag har fler likes än visningar mellan varven alltså. Mm. Men det här är ny, va? Ja, jag har inte sett. Nej, för troligtvis så var det så här när jag kollade första gången, för jag tog en skärmdump och då har en sån här meddelande att det inte är tillgängligt. Nu finns inte ens det längre. Nej. Det är liksom bara, det är ditt namn en dag sedan och så står det 52 reaktioner och 2 kommentarer. Ja. Alldeles sett. Ja. Ja, det är nog så att samtidigt som de här visningsfrekvenser och så här, de blir ju lite annorlunda när inte bottarna sprider, för då får man ju det här jättepåslaget liksom, jättereaktionen första timmen. Sådär. Då är det bottare bara, sådär. Och nu är det ju det når inte upp lika högt, men nej, efterhand så de försvinner. Det tuggar ju på i, man undrar ju liksom hur folk står ut med oss så länge liksom. Ja. Faktiskt. Ja. Det är knappt man gör det själv ibland. Så det... Ja. Men vi gör vår plikt och gör vad vi ska liksom, så det är inte mer med det liksom. Det är också, ja. Och som sagt, det här med inspelningen av J6-fångarna då, när de sjunger Star Spangled Banner. Och man lyssnar på den här historien bakom det där, vad det där är för någonting. Och så förstår man symboliken att han så att säga håller, eller gör honör då. För konstitutionen och för den amerikanska befolkningen som commander in chief då. Det vill säga den som har det högsta ansvaret för militären och
uppgiften att försvara konstitutionen och befolkningen. Ja, det är de två sakerna, konstitutionen och befolkningen. Mm. Och, då, och i deras konstitution står det inte att all offentlig makt utgår från folket. Nej, det gör inte konstigt det. Alltså. Ja. Och så kommer det krokodiltårar i Elon Musks Twitter i en brinnande soptipp, alltid dött och giftigt i affärsvärlden, och jag vet inte vad jag ska säga. Det är han har en blogg som heter Tänk på döden, den här lilla. Ja. Han skulle tänka mig på den djupa stå. Ja, han ser ganska blodfattig ut, lever han själv. SVT kör upp reaktioner från hela landet på bilfusk i Sundsvall. Alltså kommunhus där den unge lovande pojken, eller gossen ska jag säga, med rävluvan och en räv bakom örat där stod. Reaktion från det är inte unikt alltså. Nej. Det är ju inte det. Inte det här landet. Nej. Det är väl det stora problemet ligger. De flesta är accepterade. Det är ju det. Faktiskt. Det är ju det alltså. Ja, det är där problemet ligger. Att ingen ställer sig upp och säger. Mm. Men med det sagt så det är ju inte lätt att ställa sig upp och säga någonting när alla tycker att det ska vara så här. Ja, men lite så alltså. Mm, ja. Och nu var ju en stor grej i Aftonbladet där, var det nu var i torsdags, fredags eller något kan det ha varit. Alltså mer eller mindre att man skiter i det där i Sundsvalls kommunhus. Man kör bara. Mm. Och det är ju det är liksom... Klart. Ja, ja vad fan, why not? Har de hållit på så evigheter, så ja. Mm. Det är inte många som tänker vara först med att sluta med sånt. Mm. De tjänar på det. Det är sällan folk slutar upp med det de tycker sig tjäna på. Mm. Ja. Det är ett helt annorlunda läge än vad mänskligheten har befunnit sig i någon gång, skulle jag vilja påstå. Mm. Det kan vara en annan situation. Ja. Och för att komma till rätta med det här är man så tvungen att ha gjort en enorm planläggning alltså. Och ett enormt förarbete under väldigt, väldigt lång tid. Och inte utan mycket datorkraft. Inte en chans. Nej. Och alla de här terrorgrupperna, Al-Qaida, ISIS, Boko Haram och så vidare. Vem har skapat dem och varför? Med vilket syfte? Och så igen, nu har jag sagt det förut och så här igen. Det där var inte organiskt framväxt. Något mer organiserat än den här terrorframväxten under 2000-talet. Mm. Det får en fan leta länge efter. Ja. Vem är det då som har organiserat? Någon måste sitta längst upp och fundera ut för det och det. Så är det. Och om det är vederbörande det som har dessutom har tillgång till en stor och stark dator. Ja. En hel jämrans telekominfrastruktur. Till exempel. Till exempel. Jag har lite kraftproduktion också för säkerhets skull. Ja. Mm. Ja. Faktiskt. Mm. Kokainets motorväg leder till de svenska gängen. Ja, vad ska man säga? Man kan säga att Sverige är nog mer inblandad i den här hanteringen än vad som är allmänt känt för den världen. Ja, det är nog så va. Ja. Jag tror att det är så faktiskt. Sen bara Peter Eriksson skriver ett citat från artikeln. Men det verkar också ha spridit sig ett rykte om att de svenska hamnarna var optimala för kokainimport. Och han skriver, ja, har den djupa staten haft ett antal hundra år på sig att etablera sig, så är nog hamnarna och tillhörande organisationer nog 17 också konstruerade för just smuggling. Ja. Oh. Ja. Ja. Så är det. Ja. Och jag menar efter att ha seglat till sjöss i många år och varit i svenska hamnar mer än en gång, så kan jag säga att svenska tull, de var inte där hela tiden. Nej. Det var de var inte det faktiskt. Nej. Nej. Ja.
Ja, fy fan, tänk Göteborg. Ja, jag var på en rorobot. Ja, jag var motsikt med mig. Mm. Och jag vet fan, vi kom dit och jag köpt lite sprit och sådär. Och jag hade en kartong. Lite håll fast eller fan. Jag tänkte, ja fan, orkar. Det var mitt på dagen. Jag hade frivakten. Jag bodde i Mölndal på den tiden. Vi låg ute i Skandihamnen. Mm. Ja, vad fan, godis är godis, tänkte jag. Jag tog en svart sopsäck runt den här jävla kartongen. Spände fast den på pakethållaren bara. Sen drog jag. Det var inga problem. Genom hela hamnområdet liksom var bra. Stor Holly Davidson med en stor jävla svart kartong. På. Ja. Nej, det var bara tuta och köra. Ja, vad ska man säga. Mm. Och det var så länge sedan så det är preskriberat nu. Så där fick man ta det. Mm. Det dessutom var det enda gången. Nej, precis. Mm. Så det är så. Ja, bra av det, hörru. Ja. Ja, faktiskt. Och Jimmy Åkesson har hållit tal på arabiska. Ja, det gick bra kan jag tänka mig. Nej. Nej, det var ju AI dubbat men ändå alltså. Ja. Ja. Och det förlöpte utan problem då när. Ja, det var inte så många så alltså. Alla var inte nöjda helt enkelt. Det var ju helt oväntat. Mm. Ja. Som sagt, ja, den här grisen där. Mm. Ja. Gillande svinet. Mm. Precis. Ja, men det, ja, vi hade ju uppe det på förra myset också. Ja. Ja, det är ju lite sådär. Ja, jag tycker fortfarande det där är en fundering. Mm, det är det. Det är ju det. Det är absolut värt att beakta det där. Ja. Hur ser det här ut egentligen i grund och botten? Vilka spelar vilket spel med vilket syfte? Mm. Mm. Och om det nu är som vi är inne på, att fan det här måste ha motverkats väldigt, väldigt länge. Mm. Då är det inte omöjligt att tänka sig att den nuvarande generationen i toppen på Wallenberg har varit med väldigt, väldigt länge. Mm. Faktiskt. Mm. Ja, alltså jag kommer fortfarande ihåg att Marcus Wallenberg hörde talas om AI första gången 78, enligt egen utsag. Ja. Ja, jag vet inte. Nej. Men det är ju naturligtvis, kan ju många uppfatta som petitesser i de här sammanhangen, men det är inte det alltså. Det är nog bra att fundera lite på. Det där med bara att blåsa på liksom och ta Hillary med sig digit på nackan liksom. Igen, ska du ha en varaktig förändring så måste du få folk att ändra beteende. Ska du få folk att ändra beteende så får du nog visa världen som den faktiskt är och inte som de tror. Nej, precis. Så. Om nu de två sakerna inte redan överensstämmer. Men det gör de inte. Nej. Och det tar tid. Det tar tid. Det gör absolut, inte alltså. Pistik, va? Nej, det gör man inte. Faktiskt. Ja. Med det kan vi väl säga att den här måndagens mys är till ända. Och ja. Det är mycket nu. Det lär inte som bli händer. Nej. Nej. På ett tåg framåt. Det lär inte bli det, nej. Faktiskt. Inte det närmsta året i alla fall. Nej, faktiskt hör du. Och inte efter det heller då, för jag menar, det är också som inne på någon gång så är det, alltså, det, montera ner den här skiten och få visa det, bara halva arbetet. Alltså, ja. Det riktiga arbetet börjar ju när vi ska gå vidare. Mm, men så, ja. Packa upp spindlarna och sätta ut den. Det är ju det. Mm. Och en bra grej här nu, det är att faktiskt ha koll på vad som är det grundläggande problemet i det här läget. Mm. Det valutafinansiella systemet alltså. Mm. Mm. Ja, utan skuldmättnaden så har det inte sett ut som det gör nu. Nej, så kan man säga. Ja, det kan man absolut säga. Mm. Det är inte som så att ekonomi är minst grundläggande i samhällsbygget. Nej, det är det inte. Det globala alltså. Mm.
Så är det ju. Och ekonomin i sin tur är beroende av informationshantering. Oh ja. Och ett betalningsmedel. Ja. Vilket ju är informationshantering. Mm. Så, kära vänner, med det så tackar vi för oss idag. Mm. Och tackar er. Ja, det gör vi också. Jag hoppas att mitt ljud inte är för jävla besvärligt. Nej, det ser inte ut att vara så besvärligt i alla fall. Vi får se. Ja. Vi får lyssna om en stund. Det är lite högre i alla fall än förra gången. Så. Okay. Ja. Ja, men som sagt, vi tillönskar er en fantastiskt trevlig måndagkväll, så hörs vi senast på onsdag. Då får vi bli. Ha det.